år sedan. Huvudsaken är att egentligen att ni viftar med pekfingret så här. Så fort Alice gör det så gör allihop likadant så här. Själva låten är ganska enkel, den är, ni har hört den. Med en lärare i sång. Han var så lite snäll och skötsam. Och barnen då fick bara öva skalor dagen lång. Lektionerna de blev ett tvång. Men en utav eleverna blev trött en vacker dag, tog mod till sig och reste sig och sa: nej, swing it, magistern, swing it, för det är tidens melodi. Gör som vi, var glad och fria, ni kan inte låta bli med all din energi. Swing it, magistern, swing it, för det är tidens egen sång. Allesammans på en gång. Ska det vara förstås. Och swing it, magistern, swing it, för det är tidens melodi. Det är rytm och fest och glatt humör. Lyssna nu, försök och gör. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det?